Ja, det är otroligt roligt att vara här. Jag får lite den där känslan av att det kommer att bli, var inte ni med på det där utopisamtalet på tribunalen? Så. Ni vet, lite Woodstock. Och det ska bli så roligt att få börja reda i de här frågorna, gräva i de här frågorna med tre så kloka personer. CMS har ju själva presenterat det här arrangemanget på sin hemsida, Facebook-sida och sådär. Anledningen till att ni är här kanske. Som att försöka hitta liksom, vad är det vänstern kan behöva med det utopiska. Och kanske också så försöker man hitta det här som jag tror att kanske många av oss känner igen oss i. Att man ibland menar att det enda vänstern har är någon sorts visioner. Och å andra sidan känslan som jag tror att många av oss delar här idag. Att vi kanske nästan helt har tappat bort det. Så jag ska säga att vi ska samtala en stund, vi som sitter här. Jag ska låta våra gäster göra lite längre och fördjupande inledningar alldeles strax. Men det är också meningen att ni ska få möjlighet att ställa frågor eller komma med någon kommentar eller så. Om ett tag, om en timme drygt eller så. Så gör gärna en anteckning i huvudet om det är någonting ni känner att det här vill jag verkligen säga. Ja, det är ju alltså så. Jag tänker så här att jag skulle vilja börja med att bara fråga er. Mina, vad tycker du om att sitta i det här rummet nu? Hur känns det? Det känns att det är jättevarmt på de där. Ja. Jag tyckte det var jätteroligt när jag fick inbjudan att vi skulle prata om utopier. Jag tyckte inte det kändes normalt. Du säger att man ibland känner att vänstern bara har visioner, men det är inte min. Det känns alltså att jag tycker bara det var roligt att Centrum för marxistiska samhällsstudier kom på att ha jättemånga kvällar med om utopier, så att vi kanske slutar att vara fast i nuet. Roland? Ja, nej, men jag instämmer. Jag blev jätteglad när jag hörde om det här initiativet. Verkligen. Sen var det ju så kul att så många kom, och smart av arrangörerna liksom säga när det är fullt. Så att det blir lite historiskt känsla. Det finns ju rätt mycket plats. Bara för sakens skull. Ja, just nu parallellt på ABF-huset så pågår ju en panel eller ett samtal om kollapsen. Så jag är också glad att utopin drog mer än kollapsen. Att jag hade fått chansa gissa innan, så hade jag nog trott kollapsen drog mer. Så, positivt överraskat. Nej, men har du realtidsuppdateringar om hur många som är på kollapsen? Okej. Okay. Strålande. Alltså min första reaktion när jag fick frågan om jag ville komma och vara med här idag, så var det att men är det inte två problem, tänkte jag. Två problem som inte är vänsterns själva kanske, men som vänstern inte riktigt har kunnat hantera, tänkte jag. Och det ena är liksom proklamationen att ideologierna är döda, och det andra är det lika säkra på något vis påståendet att utopier och utopiska tankar är farliga. Det kan naturligtvis i enskilda fall vara precis sant. En utopi kan bli farlig, eller en ideologi kan dö, och somliga vill vi ju verkligen ska dö dessutom, så att det finns ju inget egenvärde i dem. Men jag kommer väl så småningom att fråga lite vad ni tänker om det. Men jag vet att ni tre alla har mycket att säga, och att vi också har bett er att kanske börja med att utan att styras av det vi liksom andra har sagt, helt enkelt säga vad är eran liksom ingång till varför vänstern behöver utopier. Och jag tänkte faktiskt börja med dig, Nina. Du som sa att det är inte normalt att vi sitter så här, men du kanske vill att vi ska göra det mer. Kan du berätta för oss varför? Ja, jag ska säga fyra saker. Och först ska jag säga att vi får ju inte glömma bort att vi faktiskt lever i en utopi här och nu. Den här, de viktigaste dragen i vårt samhälle, alltså de ekonomiska dragen,
var ju en avlägsen dröm för vissa människor en gång i historien. Fri företagsamhet, lönearbete, produktion i syfte att säkra vinster för kapitalägare. Politisk demokrati men inte ekonomisk demokrati. Ingenting sådant fanns ju i feodalsamhället eller tidigare. Så att John Stuart Mill, John Locke, de var ju på sätt och vis utopister som lyckades. Så det kan vi tänka att man kan göra. Och sen så skulle jag säga att jag funderar på om utopiers första fråga inte bör kanske vara vilket samhälle vi vill ha, utan hur människan är och vad hon behöver, så att vi säkerställer att vi alltid utgår från människan och hennes behov. För det som du var inne på, att det finns en farlighet inbyggd i utopier, handlar väl om att själva samhällssystemet går före människans behov. Och det är väl också en kritik mot vårt samhälle. Och hur människan är, hon är ju lite dubbel liksom. Men man kan säga att det som möjliggör, på grund av att människan är det djur hon är, det är det som möjliggör att utopier om frihet kan existera. Det är också det, samma sak som med människan är också det som gör att exploatering av arbetskraft är möjlig. För människan är ju, en enskild människa är ju förmögen att arbeta fram ett överskott. Alltså att producera mer än vad hon själv behöver för sin egen överlevnad. Och det innebär att vi människor behöver inte alltid arbeta när vi vaknar. Vi kan vara i en annan frihetstid där vi inte arbetar för vår försörjning. Så vi behöver inte hela tiden fråga oss vad måste jag göra, utan vi kan egentligen fråga oss vad vill jag göra. Det finns en sån tid, det finns en möjlighet till en sån tid i människans konstitution. Och den socialistiska utopin handlar, tänker jag, om att frigöra den mänskliga, eller förverkliga den mänskliga frihetspotentialen. Men det är också det att vi gör det, att en enskild människa kan producera mer än vad hon behöver för sin egen överlevnad, sin egen reproduktion. Det är också det som gör att exploatering av arbetskraft är möjlig. Alltså slaven producerade mer än vad han eller hon behövde för att äta och överleva. Det tog slavägaren hand om, och bönderna producerade mer än vad de själva behövde under feodalsamhället för sin egen överlevnad. Det tog lorden, feodalherren, hand om. Och idag producerar lönearbetare mer än vad varje enskild lönearbetare behöver för att bara kunna orka jobba idag, imorgon igen. Och det överskottet, det mervärdet, tar kapitalägaren hand om. Så, ja. Och sen så skulle jag också säga att jag tycker alltså det finns i utopibegreppet, det är bara utopier. Alltså det finns den här varningen för orealism eller för fantasi. Jag säger att du har fantasin till makten där, så det kanske inte alltid är ett varningsord. Och det är klart att utopier inte bör vara en science fiction-historia. Så den bör ju vara, utgå från hur verkligheten, hur den fysiska materiella verkligheten är. Hur människan är och vad som är möjligt för oss. Och där har ju vi som, det behöver kanske inte bara vara socialister, men vi som motsätter oss det nuvarande ekonomiska systemet, vi har, tycker jag, nästan första gången i historien ett argument som är starkt, oavsett om man till exempel innan pratade om frihet, oavsett om man tycker om frihet eller inte, nämligen att klimathotet existerar och är en konsekvens av vårt nuvarande ekonomiska system, där vi tror att vi kan ha oändlig tillväxt när den verkligheten är att vi har ändliga resurser. Så den här anklagen för att vara orealistisk om man drömmer om någonting annat, om man är utopist, den är så felaktig idag. För den som tycker att vi kan fortsätta som vi gör, vi kan ha ett fossildrivet, tillväxtdrivet samhälle i all evighet,
den är ju utopist i den meningen. Den är verklighetsförnekare och orealistisk. Så problemet kanske är att för vänstern idag, kanske alltid, det vet jag inte, är ju övergången mellan det som är här och nu och hur det skulle kunna vara, om vi nu har visioner också. Så att vi inte hittar, vi kan kritisera det som är, vi kan tänka. Alltså min utopi är att i grunden handlar den om att människans behov sätts i centrum och att vi arbetar för att tillfredsställa människans behov och att vi skulle ha ekonomisk demokrati där vi kunde ställa oss frågan, vad behöver vi? Där vi inte måste ställa oss frågan, hur ska vi skapa arbete, lönearbete så att vi kan få vinster så att de kan anställa folk som kan betala hyra. Så det är där kretsloppet liksom. Men hur går vi från det som är nu till det? Och då så tänkte jag på Ernst Bloch, den stora utopiforskaren. Han pratade någon gång om abstrakta kontra konkreta utopier. Och de abstrakta är de här att man tänker fram vilka principer bör gälla, vad är liksom drömmen om ett mänskligt samhälle, vilka principer vilar det på och vilka metoder och sådär. Och sen de konkreta utopierna är de stunder av utopism som finns här och nu i livet. Och där man skulle kunna peka på saker som människor gillar, som allemansrätten, gratis utbildning, låna böcker på biblioteket, MBL, medbestämmande lagen på arbetsplatser, och säga, titta här, här har vi en glänta, här har vi en utopi i mikro. Vad händer om vi tar den principen och försöker förstora den och försöker tala om att det skulle kunna vara så här, så blir det inte så abstrakt och så långt bort kanske. Och det är, ja, men till exempel den här vinster i välfärden, som är ju absolut inte ett utopiskt tänkande att säga att vi ska förbjuda det. Det är fullt genomförbart inom vårt nuvarande kapitalistiska samhälle. Men om politiker och andra talade om det som, ja, men vilken princip är det då? Om vi har en välfärd som inte styrs av vinster, men det är behovsprincip som ska gälla. Och så kan man dra ut det i förlängningen och så ser man en liten stig till utopin. Men jag tror egentligen, alltså den största svårigheten just nu är kraven på realism, som jag tidigare sa är så totalt orealistiska. Men alla samhällen har väl varit på samma sätt. De fungerar här och nu. De fungerar enligt vissa principer. De flesta människor gör vissa saker på morgnarna och liksom går någonstans och får sin utkomst på ett visst sätt. Och det är väldigt svårt att inte få ett vaneseende och inte se det som, ja, men det är så här livet är, inte det så här livet är just nu och just här. Det är det som är problemet när man vill någonting helt annat. Att det är som att vi spelar fotboll nu och så vill vi, eller en del av oss, vi vill spela ett helt annat spel, vi vill spela schack. Men när vi får frågor och när vi deltar i de, liksom, debatter och i regeringens sammanhang eller riksdagssammanhang och sådär, så är det ju ändå fotboll som gäller. Och då får man liksom så här, ja, vem ska stå i mål? Nej, men vi ska inte ha en målvakt. Men hur bra blir det liksom? Nej, det är ju ett spel som spelas och det är väldigt svårt att säga att jag är bäst på att spela det här spelet, fast egentligen vill jag ha ett helt annat spel. Och det är ju där som ett parti som Vänsterpartiet befinner sig. Jag vet inte. Jag kanske inte hade tänkt som jag varit anställd på Vänsterpartiet eller liksom fick min försörjning därifrån. Men nog skulle man kunna inte skämts eller tonat ner sin systemförändrade längtan, utan lyfta fram den som en stolthet och skapa liksom ett självförtroende i att vi gillar inte det som är och vi har den här idén istället. Yep. Tack Nina.
Roland, jag vet inte, men jag får lite för mig att du kanske kommer att plocka upp ett av de orden som Nina hade med i slutet, nämligen längtan. Jag läste en text av dig ganska nyss där du pratade om att visioner som är drivna av oro och av längtan. Men jag vet inte, vad tycker du vi ska tänka på? Ja, jag tänkte börja på... jag tänkte börja i nuet på ett annat sätt. Och föreslå att antikapitalism, hur vi nu vill definiera det, har blivit en av våra mest bedrägliga ideologier. Och en ideologi som kanske till och med bevarar kapitalismen, om det nu är en kapitalism som vi lever i. Min första kritik av antikapitalism, så som det ofta tar sig uttryck, är just att man utgår från att vi lever i en kapitalism. Vi lever i en statskapitalism, skulle jag säga. Alltså en renodlad kapitalism som inte hela tiden understöds av staten, som räddas av staten med olika former av stimulanspolitik och så vidare, skulle inte klara sig mer än några månader. Så det här systemet vi lever i är väldigt beroende av politiken. Och när vi talar, apropå Vänsterpartiet, om den mer parlamentariska vänstern idag, så har vänstern allt mer blivit bara ett intresse eller en riktning, en idé om hur den här kapitalismen ska administreras på bästa möjliga sätt. Så jag brukar säga att det som är vänstern, som vi tar Vänsterpartiet, sossarna kanske, det som är deras utopi, det är Sverige 1980, då vi hade relativt hög jämlikhet jämfört med idag, och då vi inte hade vinster i välfärd och till och med inte särskilt privatiserad välfärd. Så det är ju en så kallad retropi då, så att man går tillbaka till tidigare stadion i historien. Till och med det skjuter väl i och för sig över målet nu med Vänsterpartiet och den riktningen som det partiet har. Men det främsta och det viktiga att komma ihåg med antikapitalism, och vi bara utgår från begreppet som att det grundar sig i en slags kritik av systemet som vi alla lever i, kan diskutera om det är kapitalism eller inte, det är att det är en ideologi som vi nästan varje dag får oss till mans. Alltså det är någonting som vi hela tiden omges av. Något som jag tror är väldigt lätt att ta till sig är framförallt att antikapitalism är business. Jag kan skriva en antikapitalistisk bok, Nina kan skriva en antikapitalistisk bok och få dem utgivna av Albert Bonnier, som är ett superkapitalistiskt förlag som dominerar förlagsbranschen idag. Så antikapitalism kan bli en bra affär för oss och för dem. Dock en ganska liten affär om man jämför med mycket annat som sker inom populär kulturen. Ett återkommande exempel är förstås filmen Wall-E av Pixar, som jag tror Disney också var med och producerade. Det handlar ju om en planet som konsumeras under sig själv tills det bara finns en soptipp kvar. Och de människor som lever bor i rymden och är så förslappade att de tar sig fram i rullstol och så vidare. Det är ju någonting som väldigt breda folklager ser. Det skulle vara omöjligt att producera en sån film om det inte att det finns en resonans i världen om att det här samhället är fel. Att de flesta faktiskt förstår det. Och det gäller nästan varannan Hollywoodfilm, det gäller nästan varannan serie. Succession handlar om hur människor korrumperas av det här systemet, även ända upp till toppen, och blir mindre människor, blir sämre människor. Alla förstår vad Succession är. Alla förstår att det är en form
av samhällskritik. Men det är ju inte bara socialister som vill leva i en helt annan typ av samhälle som tycker att Succession är bra. Utan det är många liberaler som tycker om Succession. Och moderater. Och sverigedemokrater. Och alla möjliga. De tycker att det är en jättebra serie. Att det beskriver samhället jättebra. Om man vill hitta en människa som säger att det här samhället, det är verkligen rättvist. De som jobbar hårt blir belönade. De som är smarta kommer på innovationer. De blir jätterika. Och den ojämlikhet som finns grundar sig just det, hur smarta människor är och hur hårt de arbetar. Ja, då måste man faktiskt söka sig väldigt långt högerut. Då får man gå till någon av våra liberala ledarsidor. Där finns det människor som faktiskt tycker så. Men de flesta av oss tycker inte så. De flesta av oss tycker att det här är ett orättvist system. Det här är ett orimligt system. Det är inte på något vis rättvist. Hur går det då ihop för de som då inte är uttalade socialister? Om man frågar vilken Jordan Peterson pojk som helst. Vad tycker de om det här? Så kommer de att säga, men det är ju så verkligheten ser ut. Det är vad de kommer att säga. Och de kommer att säga, om du skulle vilja leva i något annat samhälle, ja då är du en snöflinga. Som inte vill ta in hur världen ser ut. Så ser den dominerande ideologin ut. Det betyder ju inte att de säger att det är ett bra samhälle. Det är väldigt få till dem som tycker det. Och det finns andra varianter förstås. Till vänster om dem. Sossar till exempel som säger, ja nej det är inte bra men vi kan dra det lite längre hit så få lite mer statlig reglering och så kommer det i alla fall att bli bättre. Man kan inte tolerera som det är nu och så vidare. Men i huvudsak så är de allra flesta överens om att det här är inte ett bra samhälle. Vad är det då som gör att man ändå accepterar det? Ja, det är just det vi talar om idag. Det som framförallt ursäktar att man ändå begränsar sig det är det finns ju inga alternativ. Och det hittar man längst till höger, till och med Margaret Thatcher som vi myntade där begreppet, there is no alternative. Det är ju väldigt defensivt försvar av kapitalismen, statskapitalismen. Som någonstans vittnar om en insikt om att nej, det är inte bra, det är inte rättvist, men det finns inget alternativ. Och därför så kan man fråga sig, tycker jag, hur mycket mening det finns i att producera mer antikapitalistisk kritik. Det är något som jag frågar mig väldigt mycket eftersom jag ser mig som rätt så medskyldig till den ideologi. Behöver vi en bok till som beskriver varför det är fel att de det här absoluta fåtalet busslösa människor bara blir rikare och rikare på alla andras bekostnad? Eller behöver vi en till bok som beskriver, eller film eller vad som helst, som beskriver hur våra relationer förtingligas i kapitalismen, typ blir främmande inför varandra? Jag ser inte riktigt något sånt behov. Jag tror att de flesta upplever att det här är fel. Det finns ingen som helst rim och reson i hur det här organiseras. Det som då behövs är helt enkelt någon som kan formulera ett alternativ. Och här skulle jag vilja gå så långt säga att det Nina är inne på här, alltså vi måste tala om vilka alternativa principer vi vill ha för ett annat samhälle. Om det inte är konkurrens, om det inte är
effektiviseringsmaximering, vad ska det då vara? Det är inte tillräckligt. Det är inte tillräckligt att säga vi borde ha mer demokrati. Vi borde ha mer jämlikhet. Vi borde ha mer kärlek. Det är otillräckligt. Det vi borde ha är väldigt, väldigt konkreta diskussioner om vad borde vi göra nu och vart ska det föra oss? Och det för mig till en tredje liten kritik av de här antikapitalismen. Något som premieras mycket idag i vårt samhälle, det är att vara smart. Ofta är det så man ursäktar ojämlikhet. Man säger, Elon Musk är ett svin, men han är smart. Alltså har han rätt att vara så rik som han är. Och det finns även inom vänstern, skulle jag säga, oerhört beundran av vad det är att vara smart. Smart är, skulle jag säga, också ett väldigt ideologiskt begrepp. Smart är man inte om man drömmer om någonting som är helt annorlunda än det vi lever. Att vara smart är att vara lite cynisk. Att utgå från världen som den är. Och i den cynismen så finns det en väldig tröst. Antikapitalismen kan vara en otrolig tröst. Därför du kan tänka, jag sätter igenom det här systemet och alltså så är jag inte en del av det. Det är de mest fundamentala ideologiska biten av just hur det kallar det producerar kapitalismen. De som verkligen diskuterar utopier ser jag inte mig själv tillhörande till och inte ni heller möjligtvis Mattias, men de är ju mycket mer konkreta. De räknar ju till exempel på hur skulle man kunna få till en basinkomst i väldigt stor skala och väldigt generös nivå. Och när man hör dem så skorrar det ofta lite lätt i öronen för man tänker, men det här är ju vansinnigt, vi är så långt ifrån det här. Andra kan också diskutera hur skulle vi kunna organisera en ekonomisk demokrati, inte bara som begrepp, för det är väldigt lätt att slänga sig med ett sånt begrepp. Jag är för ekonomisk demokrati. Vad betyder det? Ingen av, vi får se. Men det finns människor som är mycket mer konkreta. Som verkligen utgår från hur ser ägandeförhållandena ut idag? Hur ser det ut bland de arbetarägda företag som finns? Hur skulle man kunna vidga på de principerna? Det är samma sak där. Det får lätt lite löjets skimmer över sig. Men det jag skulle vilja föreslå är att de som verkligen kommer göra skillnad, det är inte vi akademiker och doktorer och docenter och andra som kan teoretisera om varför utopier är bra eller varför det är fel på kapitalism och så vidare. Det som verkligen behövs, det är de där töntarna. Kanske kan vi också komma in på lite mer konkreta idéer så småningom. Det är min förhoppning. Ja, alltså jag trodde ju kanske att akademikerna var töntarna, men Mattias, nu får du också säga något. Ja, nu jag som är töntan får komma in. Jag tänkte säga några ord då, från utopins död till en utopins återfödsel, och börja med en så här personlig anekdot. För när jag gick gymnasiet i slutet av 80-talet, precis liksom när Sovjetunionen, muren föll, så var jag syntare, alltid svartklädd, hade mitt syntgäng. Vi var inte bara syntare, vi kallade oss också för anarkistisk front, för vi var anarkister. När vi gick ut gymnasiet i början av 90-talet, precis vid murens fall, så gick vi åt tre håll i det här syntgänget. Liksom. Johan Norberg, han som jag lärde batikfärga kläder, han gick till Frihetsfronten. Liksom hela den kretsen blev sen Timbros påläggskalvar, sitter på ledarsidorna nu. Hans storebror Peter Norberg gick till tidningen Salt, till den konservativa kretsen, och liksom var med och formade det som
nedströms idag kanske är oikos och liksom den här konservativa traditionen. Och så jag då som drog ut och tågluffa i liksom det sönderfallda Östeuropa och åkte in och liksom var med och stormade röda armébaser och hackade Berlinmur och liksom tänkte att nu börjar anarkismens årtionde, som Jonas Gardell formulerar liksom. Det är nu det är vår tid. Så. Men mina första e-post som jag fick där i början av 90-talet var från det här gänget. Att de bröderna träffades och hade en brännbollsturnering varje år och bad mig komma. Och då var det två lag, cyklisk tid mot linjär tid. Cyklisk tid, där har vi idag liksom många av de namnen som vi hittar på Svenska Dagbladets ledarsida. Och linjär tid, det var de som blev nyliberalerna då som sen hamnade på Timbro. Och jag hade som vånda bara, jag kan inte spela med nyliberalerna liksom. För det var ju den sida jag skulle hamna på. Och om man tar de här två föreställningarna, en cyklisk tid så är ju det en tidsuppfattning någonstans som rådde i Europa innan franska revolutionen. Den finns hos många religioner, naturfolk. Synen på att en gång i tiden hade vi en guldålder där liksom världen var ny, fräsch, och sen har den successivt degenererat och nu är vi i slutskedet där vi måste rotera tillbaks till början igen. Och det där roterandet, revolt, det är ju revolution liksom. Det är därifrån ordet kommer. Det var liksom den, det är den konservativa traditionen, en förfallstradition, liksom cyklisk förfall. Medan den här linjära traditionen, det är liksom franska revolutionens barn. Man liksom tog vidare från kristendomen den här tron på ett telos, en framtid, att vi gick mot en framtid. Samhället utvecklades framåt linjärt och vi var tvungna att uppfinna framtiden själva. Men det fanns ändå liksom, man lyftes fram av den här vågen någonstans. Och i de här åren som den här brännbollsturneringen skedde så dog utopierna. Och det handlade dels om realsocialismens fall då med liksom östblocket, Sovjetunionen. Att den här under 200 år så hade drömmen om en utopi, att arbetarrörelsens kamper hade haft 200 år av förluster, men man hade hela tiden tänkt att vi kan lära de här förlusterna och gå vidare någonstans. Vi har den här visionen vart vi ska. Men där någonstans så blev utopin farlig. Den blev liksom totalitär. Att bara drömma om den nya människan var det värsta man kunde göra. Och Fukuyama tog det liksom ett steg längre och sa att men det var liberalismen som var historiens slutmål. Det här telos som vi skulle ta oss fram till, dit vi skulle komma. Och också fordismen, den form av kapitalism, kapitalistisk produktion vi hade, började uppluckras genom den nyliberala globaliseringen då. Så att vänsterns hela klassbas någonstans löstes upp. Massorganiseringen, masspartierna hamnade i kris där någonstans. Så kvar blev ett evigt nu, att vi befann oss i. Det enda som gick att tänka var en framtid som skulle vara, fortsätta vara som nu. Vi skulle fortsätta fira, ha våra semestrar, vi skulle fira samma högtider, vi skulle göra samma saker, vi skulle kunna släppa ut lika mycket som vi släpper nu ut nu. Ett fast, permanent nu. Och det en vänster gjorde i det här tillfället, det var att bli melankolisk. Och det här är liksom ett begrepp från Walter Benjamin. Det är flera, Wendy Brown, Enzo Traverso, som har tagit fram den här vänstermelankolin. När vänstern inte längre hade en framtid, då började den blicka tillbaks. Som Socialdemokraterna såg 80-talet eller liksom 70-talet som historiens höjdpunkt. Att man började titta bakåt till drömma om den tid som var och såg hur vi hade förfallit oss ner. Och även från liberalt håll så började man blicka bakåt och tänka att vi hade vissa mänskliga rättigheter som gavs vid vissa tillfällen genom historien, och det var när de skapades, i dem vi gäller hålla fast i nu när samhället förfaller. Att det är liksom
Minnet blev så viktigt. Minnet av Gulag kom att ersätta revolutionen. Minnet av förintelsen kom att ersätta antifascismen. Så här. Minnet av slaveriet kom att ersätta liksom, kampen mot kolonialismen. Så det blev så viktigt att hålla kvar det där. Så jag tänker så här, hade vi haft den där brännbollsmatchen idag, då hade stora delar av vänstern och liberalerna velat spela på den cykliska sidans lag liksom, och hoppa in där, liksom, återupprepa, gå tillbaka till någonting. Så här. Så finns det då liksom en framtid kvar för vänstern? Och då, det är inte så, det gör det. Och jag tror inte heller vi behöver tänka att vi måste börja den från scratch här nu. Utan den här diskussionen har pågått och jag tycker den är värd att lyfta fram igen. Och jag tänker sätta två namn på den. Som, det ena namnet, liksom en väg, det är Stormens utveckling. Skitbra poddnamn. Det är Walter Benjamins syn på historien som han formulerade under Nazityskland. Att istället för att tänka det här som en linjär framåtskridande av utveckling, så ser vi det här snarare som en degenerering, en katastrof, en kollaps som vi lever igenom just nu. Han beskrev det som vi sitter på ett skenande tåg, liksom på väg mot undergången. Och det vi kan göra nu är att vi måste med den här stormens utveckling, med den här kollapsens utveckling, dra i nödbromsen, någonstans hoppa av tåget. Och det är där som Andreas Malm liksom beskriver klimatkatastrofen på det här sättet. Så här. Vi måste dra i nödbromsen. Hur? Genom att sabotera pipelinen som har oljan, eller genom att införa krigskommunism eller liksom global liksom styre. Han liksom spretar där, men det är någonting i alla fall som bryter av, skapar ett brott liksom mot den utveckling vi går igenom. Det finns andra mer sådana här, den osynliga kommittén, olika anarkistiska grupper som tänker sig utopin med litet ur där. Vi måste fly, vi måste göra en exodus, dra oss undan, skapa, flytta ut på landet, David Jonstad, bygga små levande zoner på det sättet och liksom överleva den här kollapsen på det. Liksom hitta katastrofgemenskapen i det här. Det andra sättet då som är, kan jag kalla apans anatomi, liksom. Jättebra poddnamn. Och det är ett Marx-citat där han liksom säger att istället för blicka mot historien så måste vi blicka mot framtiden. Att det är inte apans anatomi som förklarar människan, utan det är människans anatomi som förklarar apans. Och ska vi förstå vår tid så måste vi hämta tendenserna från framtiden. Vi måste ta dem från framtiden och projicera på nuet och se vad som sker i nuet för att förstå vad som går att utveckla. Det här är en sån här diskussion som har pågått i, det har varit en rad konferenser med Zizek, Badiou och så, som har sagt det. Ja, men det är kommunismens idé, det är kommunismen som horisont som gör det här. Jo, det är Dina skrivit en bok om det. Det är först när vi föreställer oss kommunismen som våra handlingar i nuet får en betydelse. Att våra gemenskaper blir en kommunistisk gemenskap. Det vi gör får en riktning. Vi kan ställa det i relation, en kompassriktning på något sätt. Antonio Negri har liksom ett liknande perspektiv liksom, där han ser att hur framtiden måste projiceras in på nuet för att lyfta fram vissa saker. Och då bara sista så ska den största radioprogrammet just nu, eller ett av de största på Sveriges Radio, är ju P3 Dystopi liksom. Och P3 Dystopi, när vi har förlorat framtiden så älskar vi, eller vänder vi blicken mot historien men även mot dystopin. Vi älskar dystopier. Alla de filmer du pratar om här är någonstans dystopier. Vi har inget alls problem att föreställa kapitalismens undergång, inte bara världens undergång. Men vi har ingen annanstans att ta vägen. Men det geniala med P3 Dystopi är att de tar tendenser i vår tid och tänker, om vi har uppvärmningen idag, hur skulle en uppvärmd värld se ut? Om vi har liksom faktaresistensen idag, hur skulle en sån dystopi se ut? Så här? Om vi har liksom kroppsidealen, vad skulle det här bli för värld i framtiden? Så drar de den tendensen till en dystopi.
Och det jag efterlyser då, för återkommande till utopin, är liksom ett P3-utopia. Och det kommer ju aldrig ske, utan det är någonting vi måste skapa. Men att vi ska vara lika konkreta i att vi ska ta tendenser här just nu. Liksom. Och det kan vara, tänk tekniken. Liksom. Tekniken kommer inte rädda oss. Men vad finns i tekniken som skulle, om vi drog ut den tendensen, den teknik som skapar överflöd, den tekniken som kapitalismen inte längre kan hantera eller måste begränsa, hur kapitalismen tvingas påföra brist idag till exempel. Om vi tänker de tendenserna och liksom ser dem realiserade i framtiden, vad är det för något sådana vi kan göra? Vi kan ta begär, vilka begär det är, inte bara behov, utan vi har ju mer än behov. Att se vilka begär idag är det som går bortom kapitalismen. Så här. Och då är det här liksom de här nyckelorden att någonstans utopin bär på en brytning. Det är inte bara en reform, någonting vi liksom skalar upp som finns i det här samhället eller tänker oss, utan det är också någonting som tar oss bortom. Så här. Vad har vi här just nu som vi kan dra ut som tendens att ta oss dit bortom? Och då slipper jag spela brännboll med något av de sidorna i den matchen. Ja, det var väl bra att du tog oss till dystopin. Jag tror väl att man kan säga, vi ska inte sitta här och prata om Thomas Mores utopia för mycket, men man kan väl ändå säga att hela idén, hela utopin byggdes ju på en skildring av ett England som han kände som en dystopi, som ett samhälle som inte liksom gav den lycka eller det som han tyckte att han skulle vilja. Men vad tänker ni nu då? Det är tre ganska salvelsefulla, får man säga så, inlägg som vi har hört här nu. Nina, är det någonting du liksom direkt vill svara på eller utveckla? Nej, jag bara undrar, alltså, för att det lät som att du inte tyckte att man skulle tänka historia. Eller jag blev så här, va? Det är klart att vi måste tänka, vad har vi förlorat? Alltså annars vore det ju att göra oss urarva liksom. Kan jag svara på en gång eller? Ja, på sätt och vis tycker jag att vi borde bli guldfiskar. Att vi minnet låser oss fast vid vad som har varit. Och att det, grejen med melankoli. Melankoli är ju Freuds begrepp för att en sorg vi inte kan släppa. Liksom, att vi låser oss vid den och det skapar resentiment. Men det är ju för att vi inte erkänner den sorgen som han... Ja, och om vi erkänner den sorgen så kan vi ju liksom någonstans se att vi måste återupp, som istället för bara minnas förintelsen, vi måste få den att göra oss till antifascister och se att den inte kan inträffa igen. Så historien kan ju liksom få oss att projicera oss framåt. Men jag tror att vi är en tid som är helt besatt av historien. Alla politiska projekt blickar bakåt. Alla backar bakåt just nu. Så att det är inte historia, det är inte historiska lärdomar som vi liksom har brist på nu, utan det är snarare liksom att hämta tendenserna från framtiden som vi har brist på. Ja, nej, jag tror att vi har olika bara färg i vårt temperament där, för att jag skulle tycka det var jättehemskt att vara en guldfisk och inte minnas någonting, både som människa i mitt liv och som en del av mänskligheten. Alltså det kanske är någon slags nanny för döda människor, men tänka, ja, vill veta vad de har varit med om. Och jag vill tro att jag kan inte bara bli handlingsförlamad som du säger, eller att det ersätter aktion eller så. Men okej. Så man kan ha olika uppfattning om vikten av historia för att göra något i nuet. Är det inte rätt påtagligt samtidigt, Nina, att både vänsterpartister och socialdemokrater firar ju första maj. Det gör de ju till minne av en rätt fantastisk händelse när man hade en stor strejk för
8 timmars arbetsdag, man sköt ihjäl massa arbetare. Och så sjunger de Internationalen också. Har det lett någonstans? Hallå, det kan vi, så kan vi väl säga om allting. Har det lett någonstans? Men vad är det jag för tror, ja, men jag tror att det har lett någonstans. Jag tror att det har lett till att vi fortfarande är socialister. Att vi fortfarande kan texten till Internationalen. Vad spelar det för roll? Det spelar roll för att vi är en grupp som inte bara... Oj, som en guldfisk. Utan det finns en kontinuitet och det finns en kontinuitet i morgondagen. Och att säga att inte socialismen har gjort någonting under alla år de har sjungit Internationalen, det säger du väl inte, för att det har de ju onekligen gjort. Vi har ju fått, vi har inte fått vår utopi, men herregud, vi har ju fått allt ni vet vi har fått. Vi har ju fått rösträtt, vi har ju fått semester, massa rättigheter, sådana saker som man kan fnysa åt och säga att det inte är, vilket jag inte heller är nöjd med, men nog har socialismen som historisk rörelse betytt otroligt mycket. Men det är ju inte för att de har sjungit Internationalen som alltid har hänt. Men det skulle jag väl inte säga för att jag säger att jag det tycker det är viktigt. Det lät så nu tycker jag. Jag tror faktiskt ingenting händer när Magdalena Andersson sjunger Internationalen. Jo, det händer något med mig i alla fall. Jag blir så här bara, va fan, fortfarande finns det ett litet frö, ett liten rot ska väl säga, i den här totalt liberaliserade rörelsen som minns vad socialdemokratin, vad socialist, det var ju från början samma sak, vad drömmen var. Okej, hon kanske inte, för henne kanske inte betyder något, men för mig betyder det något. Ja, men jag tycker i och för sig, och det är ju helt förutsägbart då eftersom jag är historiker, men jag tycker att det här är en intressant fråga. Och jag vill inte heller vara en guldfisk, det kan jag säga. Och jag tror heller inte att stora delar av mänskligheten är det. Men vi kanske måste diskutera. Jag menar, vad menar du ens, Mattias, när du säger att vi ska hämta någonting ifrån framtiden? Alltså jag blir genuint nyfiken på hur skulle det gå till? Liksom? Och jag måste ändå fråga, för jag kan bara säga, det är inte ens en anekdot. Men jag tänker att någonting som jag och Mattias delar är att vi har exempelvis sysslat med att ockupera hus, vilket är en sån här otroligt utsiktslös aktivitet. Och samtidigt också för många av dem som är inblandade i det, otroligt meningsfullt. Vilket ju kan verka konstigt. Men jag tror att det har att göra med, jag tror då på saker som man kan kalla för en handlingens gemenskap. Och den ligger inte i framtiden. Den kan peka framåt, men den ligger inte i framtiden. Alltså att jag på något vis tror det. Och sen bara full disclosure, jag har suttit 4 år i en kommunal bolagsstyrelse för Vänsterpartiet. Vilket kanske är det mest förvaltande man kan göra, men det är också en fråga om att gå i närheten av andra människor, liksom spela med det andra baseballlaget lite grann. Ja, oklart hur bra det gick, men ändå. Men alltså det här med handlingens gemenskap, det måste väl ändå vara någonting som kan bära någonting, eller kan vi skapa liksom utopi att göra saker tillsammans? Ja, det låter väl rimligt att det skulle vara så, att det spelar roll om man har upplevt någonting tillsammans med andra. Ja. Alltså Wendy Brown, det här är ju någonting som hon lyfter som stora projektet att överkomma resentiment och identitetspolitik. Att det istället för att vara fokuserade på de övergrepp, de trauman man har varit med om, så hitta det gemensamma projektet att jag vill det här för oss. Vi skulle kunna göra det här tillsammans. Och då blir det ju ett projicerande framåt. Det är ett framtidsprojekt. Och jag tror inte att det ska vara så svårt att tänka heller. Jag tänker så här, hur kan man göra 100 avsnitt av P3 Dystopia som drar tendenser i vårt samhälle idag till en dystopi och ingen tycker det är konstigt eller att det är liksom, det görs hur lätt som helst? Varför? Vi kan ta beta av deras frågor nästan rakt av, eller ännu bättre hitta egna och liksom dra på samma sätt. Och det finns många bra böcker att börja. Hela den tradition som kallas postkapitalism. Paul Mason har gett ut en sån bok på Ordfront, men det finns en rad även på svenska. Och alla de här liksom postkapitalistiska projekten någonstans bygger just på
att lyfta tendenser som finns i ett embryo, som finns som en möjlighet i vår tid här. Ja, men det tycker jag låter jättebra. Kan inte du föreslå? Varför skulle de se, alltså det skulle ju vara som du pratar om, någonting konkret. Kanske töntigt också. Nu ska vi göra, och så precis dystopia, fast utopia, så att man tar tendenser och så drar man så här, kolla det här är lite bra här. Wow, tänk om det förstorades, det blir jättebra. Det är nej, men jag, alltså, eller om det är någon som jobbar på radio eller kan något dramaturgi eller något, ta med den. För att jag tycker det är bra också som du var inne på att, och det tänkte jag på när jag gick hit bara från tåget, att det är så jävla mycket reklam i Stockholm. Att det är så mycket bra, eller det är så mycket bra reklam. Även det står någonting sånt här, vi sätter människor i connect, vi ordnar kontakt mellan människor. Det var någon så att de hade mycket täckning för något mobilbolag. Ja, då vill ju människor vara i kontakt. En hade någon sån här the power of joy. Ja, alltså att glädje är viktigt. Alltså det är fina saker som reklamen. Det är ingen som skriver så här, hur många har du konkurrerat ut idag? Hur mycket har du trixat och fifflat så att du känner dig lite duktigare än din granne? Liksom, det är ingen, de vädjar inte till det. Utan man vädjar faktiskt till fina saker i människan. Och att vi kan... du känner också när du säger så här, ingen tycker att det här... Ingen gillar det här samhället. Det är ju inte riktigt sant, men det kanske bara är på högerns ledarsidan då som man hittar. Förresten så pratade jag precis med Petter Larsson som har skrivit en bok som heter Riggat. Men i alla fall, han hade statistik. Jag kan aldrig siffror, men han hade statistik på att det är väldigt, väldigt många som tror på att meritokrati fungerar. Och ju sämre den fungerar, ju fler tror på den. Men det kan jag inte säga om det var sant eller inte. Bara när du sa att ingen tror på det så hade han siffror som sa någonting annat. Men siffror kan ju kommit fram på olika sätt. Men det är ju sant som du säger att det är... Alltså, om det här... Om det som... I alla fall, ja, men kanske du också... Varför är det då så svårt att säga... Okej, men då vet vi det. Att de flesta de längtar inte efter de saker som det här samhället ger. De vill inte ha de relationer som det här samhället föder. Varför har vi då inte något ting som tar tag i det och säger, om du säger det, är det det som tar tag i den här känslan? Är det de sossarna som längtar till, vilket jag också gör 1983 eller så? Är det de som tar tag i det här? För att annars skulle det inte vara så omöjligt att säga, men vad fan, vi vill inte ha det så här, vi vill inte vara realistiska, vi tar inte det minst dåliga alternativet här. Ni vet när var det Jonas Sjöstedt skulle ha en presskonferens i TV när han skulle, om han skulle gå med på, kommer ni ihåg vad jag pratar om? På en ny regeringsbildning. Är det lappen? Ja, lappen. Att han inte bara, nej vi går inte med på det här. Och vi, ja men då så var det att då kom ju Sverigedemokraterna, det är värre. Ja. Vi kan inte alltid ta det näst sämsta för till slut så blir det ändå värst. Och liksom... Jag vet inte. Om det är så att det är, människor längtar efter bra saker, människor vill rätt saker, människor är inte, tycker inte det här samhället är bra, då borde det gå att popularisera det och göra politik av det. Men kan inte du och jag vara lite självkritiska tillsammans, Nina? Vi har ju heller inte föreslagit särskilt mycket konkret. Absolut inte. Jag har ju ändå försökt. Du är mycket bättre än jag på det. Ja, för jag tycker jag är lite bättre. Det är bra att du säger det. Jag vill inte säga det själv. För jag, ofta om jag var, och jag förstår verkligen det. Jag önskar så att jag vore en doer eller en liksom strateg. Eller att jag kunde komma på så här och så här. Nej, visst. Och, men, så man, det håller jag helt med om. Men det spelar ingen roll. Vi sa att det var lite maoistiskt här. Vi ska idka oss åt självkritik. Kritik och självkritik. Ja, jag är usla en sak som stämmer överens med hon, Wendy Brown. Det finns en amerikansk sociolog som han dog nyss. Han heter Eric Olin Wright som formulerade den här idén om riktiga utopier. Och med det menar han just utopier som kan förverkligas och som vi kan hitta i mikroformat redan idag. Alltså, hans idé är ju någonstans att... historien har alltid utvecklats på liknande vis. Alltså att vi har haft mikroutopier
som sen så småningom svält och blivit till hela samhällen. Som Nina sa så är ju det här samhället vi lever i en slags utopi. Saint-Simon, som ibland beskrivs som socialismens, för världens första socialist ungefär, var egentligen inte socialist. Han hade en idé om att alla de som producerar saker och ting, det vill säga både kapitalister och arbetare, de ska bestämma i samhället. Det är de som ska sätta agendan, inte kyrkan och så vidare. Och det är ju det samhället vi lever i. Sen är det i och för sig kapitalisterna just som sätter agendan, men det har hänt. Och på hans tid så fanns det ju industrialister som skapade små industrier, små handelsorter och så vidare. Alltså miniformat inom feodalismens ramar av det som så småningom blev den så kallade kapitalism som vi lever i. Idag har vi ju en mängd olika exempel på socialism här och nu. Vi har arbetarägda företag, de är ju för sig väldigt få just i Sverige. De är fler i ett land. Och de verkar ju på en kapitalistisk marknad, så de kan inte ha behovsprincip som företagsidé eller så. De måste ju vara... Jo, det är ju sant. Men... Jag menar inte att det är därför jag är emot dem eller någonting, men jag menar det är exempel på socialdemokrati kanske. Det är inte en helt annan... Nej, men det är väldigt lätt att bara säga ja, fast de håller ju på och driver handel och konkurrerar och så vidare som alla andra. Alltså är det dåligt, alltså behöver vi inte bry oss. Var du än hittar inom ramen för det här samhället, för att det ska överleva, så måste det ju någonstans interagera och anpassa sig till övriga samhället. Mm. Sen kan det ändå finnas en liten socialistisk kärna som handlar om det där om att vi har ingen chef, vi röstar fram vilka som ska styra och vi har lika höga löner och så vidare. Och som jag ser det så är det ändå good enough när det gäller att tänka på vilken princip skulle vi kunna göra mer allmän. Alltså det finns ändå någonting i det som är som man kan, som Mattias var inne på, dra ut och tänka sig okej, hur skulle vi kunna organisera det här i större skala? Facket i stort i Sverige är ju faktiskt ett exempel på en helt fantastisk organisation när man ser uppslutningen. Det är nästan 1,5 miljoner som är med. Tanken, själva grunden för facket är att vi har det här vapnet. Vi kan gå ut i generalstrejk. Vi kan lamslå hela samhället. Det är ju någonstans det som vi har haft tidigare i Sverige, att man har använt den kraften. Och den insikten och den makten har lett till projekt som löntagarfonder och så vidare, där tanken ändå var att vi ska ta över ägandet. Mm. Och jag menar, där finns det fantastiska... Om man tog ihop alla de här småsakerna, arbetarägda, småsaken facket, småsaken biblioteket som jag sa, sådär. Om man bestämde till alla breda vänstern och... Även lite politik. Alltså, om vi skulle skapa en berättelse kring det, eller ser det som, är det inte en framkomlig väg om vi säger att vi måste få någon slags utopism in i nutid och i här dagspolitik, i realismen eller så. Att se alla sådana små försök dra ut linjerna mellan och se det som en kolla, det finns alternativ. Ja, det ser du ju, det som strävar mot en framtid, att förbinda det. Och sen är det också, som Enzo Traverso pratar om, när utopierna dog så handlar det också att nyliberalismen lyckades förstöra utopierna genom att privatisera föreställningen. Att det handlar om man tittar på ungdomsparametern till exempel nu, så ungdomar tappar ju allt mer för varje år tron på framtiden. Men samtidigt så vill de ha ett bättre eget liv. De vill bli rika, de vill ha framgång, men de vill... gärna slippa arbeta också. Så att det har individualiserats den här liksom. Ja. Och då är ju också, det gäller inte bara föreställa sig de här sakerna, utan också se hur vi gemensamt förbinder det i att göra det till kollektiva praktiker. Jag tänker, det här är ett banalt exempel. Och det nu låter jag som en så här på... Arbetsförmedlingen förr i tiden när man kom, skriv ner dina dåliga egenskaper, vänd på pappret, det är också bra egenskaper så här. Men när jag blev lite glad när om kriget och krisen kommer i brevlådan och det börjar med så här,
när kriget och krisen kommer så kommer det vara 2 veckor vi inte klarar av att ta hand om er. Ni får klara er själva. Så här, hej hälsningar staten liksom. Och istället för att se det här, liksom, ah, men här ser vi välfärdsstatens kollaps, så fanns det ju en potential i det där. Liksom. Vi det är bildade, där vi kommer att sticka, menar du? Ja, verkligen. Här bildade vi Preppa tillsammans och såg att det är endast liksom, starka lokalsamhällen som klarar sig det här. Då måste vi skapa och säga vilka förutsättningar vi behöver. Vi behöver gemensamma möteslokaler för att klara det här. Vi behöver en gemensam organisering. Vi behöver känna varandra i kvarteren. Så att det där blev en kommunistisk potential i en rätt liksom, i en krigisk tråkigt scenario, så att säga. Jag kan hålla med, och det jag tycker om är framförallt att den typen av organisering kräver en konkret inriktning. Vad är det som behövs för att vi ska klara oss i närsamhället? Eftersom det ändå är Centrum för marxistiska samhällsstudier som organiserat det här, vill jag gärna ge en känga här till den mer marxistiska vänstern. Därför att det finns en, just vad det gäller att skapa berättelser och så tror jag att det finns en jättestor risk med att vi förlorar oss i teori. Och det ser jag gärna som den enda vad jag vet som är aktiv i universitetsvärlden. Jag tror det finns en alldeles för stor tilltro till att avancerad filosofi och avancerade begrepp kommer att leda någon vart. Just i marxistiska cirklar är det så lätt att man förlorar sig. Vad betyder egentligen det här med mervärdesproduktion? Och vad menar han med bytesvärde och teorin lär en att se saker och ting. Och det är så... jag tror inte att alltså hela grejen med... Hade jag inte läst marxistisk teori så hade jag förstått väldigt mycket mindre av världen. Så kan man säga, ja, men vad spelar det för roll? Precis som vad spelar det för roll att vi sjunger internationalen? Så vad spelar någonting för roll blir det till slut? Men jag tror verkligen att det spelar roll... Nej, det kanske... Nej, jo, mist fan måste det spela roll om man har förståelse eller inte för vad som händer. Jag tror att det är så här, att det som vi pratar om nu, om att ja, människor har ungefär samma längtan. Det är inte så att borgerliga människor längtar efter helt andra saker, utan jag tror att, och det är väldigt bra att de inte gör det och att inte vi heller gör det. Ja, men vi kan, jag tror inte att de inte längtar efter gemenskap. Jag tror inte att inte vi längtar efter att få vara egna individuella personer och så. Och då kan man väl säga att det är så att det inte blir alltså, då kan jag tänka så att jag förstår att det går inte att förverkliga med ett samhällsekonomi som tvingar oss till de här handlingarna mot varandra hela tiden och som har konkurrens som princip på grund av att jag har läst teori, på grund av att jag har fått en bruksanvisning, om det låter abstrakt och konstigt med teori. Det jag menar är, du har ju någon gång sagt att du bara läst första delen av Kapitalet. Nej, det är ju bra. Det är mer än de flesta marxisterna. Och det jag menar är att samtidigt tror jag att du kanske inte vet så mycket om ekonomin väldigt konkret. Jag tror, vet du hur mycket till exempel alla indexfonder i Sverige förvaltar gemensamt? Absolut inte. Nej. Men du menar att det hade spelat större roll för världen om fler människor hade vetat hur mycket indexfonderna än om folk absolut, visste? Det hade det var... absolut gjort. Och jag ska förklara varför. Problemet idag är att man tänker sig att ägandet, det är någonting som några få kapitalister styr över. Det är de som äger allting. Och därför måste vi på något vis vidga ägandet så att alla äger gemensamt. Det är ungefär så många marxister tänker om ägande. För att ta ett exempel. De flesta idag är ägare. Det mesta ägandet i Sverige idag är gemensamt. Det här med löntagarfonder, vilket så få känner till just därför att att vi har förirrat oss i begrepp, det har i princip realiserats genom att vi har tvingat varenda pensionssparande människa att bli en liten kapitalist. Så sjunde AP-fonden till exempel förvaltar enorma kapital. Alla indexfonder står för ungefär 20% av det totala ägandet. Har inte makt att säga där, nu gör vi så här och så här. Nej, så är det ju. Det är en liten detalj. Jo, men det var precis dit jag tänkte komma. Vi har majoriteten av ägandet idag är hos folket.
är via pensionssparande och är via olika former av så kallad passivt förvaltning som finns i fonder. Det ägandet är maktlöst. Vi har liksom gått med på en situation där vi äger och därmed tar en mängd olika risker för att förlora pengar. Och samtidigt är totalt maktlösa. Jag tycker att det är oerhört viktigt just därför att det visar någonstans på hur nära utopin egentligen är. Den har ju på sätt och vis inträffat om man ser och liksom om målet är att det mesta ägandet ska finnas hos folket. Då är vi där. Men av någon anledning så har vi inte liksom uppmärksammat just den där lilla detaljen att vänta nu, hur kan vi gå med på det? Och samtidigt avsäga oss den makt som ägandet haft fram till dess. Och där menar jag just att om fler skulle haft koll på det här, om vi var lite mer upptagna av att diskutera det snarare än vad Zizek egentligen menade när han drog det där skämtet. Så, det är inte nödvändigtvis centralt för marxistisk teori. Vad är Zizek drog för skämt? Men hörni, ja, alltså Roland, jag... Det är ju jätteviktigt att vi vet saker om världen runt omkring oss och alla teorier kan ju eventuellt liksom på det sättet leda en fel, men intresset för att förstå någonting teoretiskt, det kan ju också vara ett mänskligt behov. Det kan vara någonting vi får glädje av, det kan vara lite som bra sex kanske eller någonting. Alltså vi behöver kanske inte hänga upp oss på det. Men vad menar du där då? Varför ska vi, alltså, om det är bra sex, då kan vi ha sex istället. istället för att sitta och teori-onanera. Det är mer det jag menar. Men det där är implicit att bara för... Jag skrev en text om Vänsterpartiets nya partiprogram, just det där att de ser det finns enskilda kapital, de bedrivs dåligt för att de är parasitära och försöker på olika sätt. Det är en vanskött marknad, medan om Vänsterpartiet får sköta det via gemensamt ägare, via staten, så skulle det här kapitalet må mycket bättre, göra mer profit, gå mycket bättre. Så deras vision var liksom av det här. Och det här är, det är en socialdemokratisk vision som Vänsterpartiet presenterar. Det är inte en antikapitalistisk eller en marxistisk vision någonstans, utan när kapitalet någonstans blir så att vi inte har konkurrerande enskilda kapital, utan det finns ett gemensamt samlat intresse hos kapitalet, så innebär det också att när vi har ett socialt kapital har vi en social fabrik. Det innebär liksom att allt är exploaterande i det här. Och det är ju där vi står. Vårt problem sedan fordismen var, hur organiserar vi en social arbetarklass, en samhällelig arbetarklass på det här liksom med det som motpart. För det innebär inte bara att det står under viss statlig intervention att... Då är politiken lösningen för arbetarklassen. Vi har den redan innan inom räckhåll för vår makt, så att säga. Men exploateringen består. I bästa fall blir det en självexploatering av det. Liksom. Vi är tillbaks någonstans i också problemet med liksom hela realsocialismen. Så här, utan vi behöver ju formera oss som ny klass i det här, i den motsättning, i den exploateringen. Att någonstans måste ju kampen mot kapitalismen bygga på liksom mot arbetet, att vara mot arbetet, vara mot exploateringen. För att exploateringen består i det system du pratar om. Det är lika exploaterande. Alltså menar du ett löntagarfondssamhälle? Ett löntagarfondssamhälle, ett samhälle där pensionsfonderna liksom äger stora delar av, där aktiesparandet är så spritt. Det är nuet, det här samhället. Det är ett samhälleligt kapital. Men exploateringen är ju lika brutal idag som den var liksom på 50-talet. Alltså värre, så att säga. Nej, det har jag helt med om. Jag ser inte det här är liksom, vi är närmare än
utopi i den bemärkelsen. Så här. Och det är därför jag är inte socialist. Liksom. Jag är kommunist, jag tror inte på socialism. Okej, det kan vi säkert prata länge om. Men som sagt, begreppsunnalinjen-teoret, jag betackar mig gärna från den. Det jag menade var bara att det finns ju en potential här om man är intresserad av att ha en statlig styrning. Och även om det kan formuleras som en reform ungefär som löntagarfonderna, så behöver det ju inte sluta med att vi får en lite bättre form av kapitalism och sen är staten med och reglerar mer än vad den kan göra nu och så vidare. Utan man kan tänka på flera av de här reformerna. Skälet till att jag har tjatat så mycket om det här med basinkomst är just att jag ser basinkomst som en så kallad revolutionär reform, vilket jag nog även skulle säga att införandet av löntagarfonder är. Och vad det innebär är att ett samhälle med basinkomst eller den typen av löntagarfonder, det är ju inte en konstant, det är ju inte en utopi i den meningen att okej, nu är vi framme. Utan vad den typen av reform skulle göra är snarare att skärpa motsättningarna inom kapitalismen och framtvinga ytterligare reformer för att det ens skulle gå ihop. Så många, när man talar om basinkomst, invänder just att ja, men herregud, det kommer ju inte gå ihop. Vem kommer vilja jobba? Det kommer leda till att vi kommer inte ha resurser nog för att finansiera sjukvård och så vidare. Det är ju lite grann vitsen. Vitsen är ju att människor ska få en strejkkassa där de kan välja att inte gå till jobbet. Vitsen är ju faktiskt också, skulle jag säga, sen finns det väldigt många andra som tycker annorlunda, att det ska bli så pass svårt att få arbetskraft att arbetsmarknaden helt och hållet måste vändas upp och ner, där vi verkligen måste hushålla med resurserna så pass att många av de jobb som vi till exempel har, som idag lönar sig väldigt bra, antagligen inte kommer bli avlönade alls. Utan att många av dem som idag tjänar bäst kommer antagligen, om vi genomför en generös basinkomst, få leva på just basinkomst. Medan de jobb som idag lönar sig sämst, så kallade skitjobb, kommer antagligen bli de bäst avlönade. Eftersom väldigt få annars kommer vilja ägna sig åt dem. Och om vi skulle liksom, om vi extrapolerar idén då med basinkomst så pass långt, ja, då måste vi säga att i ett sånt samhälle så lever vi inte längre i kapitalismen. Och där tror jag att det är svårt att, där tror jag att många missuppfattar de här idéerna om mer radikala reformer. Och tyvärr istället gömmer sig bakom ganska luddiga idéer om vad vi skulle kunna göra här och nu. Jag säger varken att jag är för eller emot basinkomst, för jag förstår inte hur, var skulle, alltså det är pengar, var ska de komma från? Hur kommer basinkomsten att bli en klump som man kan dela ut? Och det är inte bara pengarna, utan allt handlar om styrkeförhållanden. Någon måste pressa fram det. Hade man haft pengar så att man inte behövde jobba, hade ju man ju haft en styrkeförhållande i förhållande till arbetsköparna. Jo, men det måste fortfarande pressa. Hur blir det så att alla har den tryggheten? För det är ju liksom som att då har ju revolutionen redan varit. Mm. Om vi inte skulle behöva jobba för kapitalister utan bara för vår egen försörjning. Det behöver väl inte innebära en revolution. I så fall har vi redan haft massa revolutioner, för vi har ju haft det på experiment. Hur skulle jag... Alltså det är inte kritik, jag bara fattar inte. Jag fattar inte hur det helt plötsligt skulle kunna vara så att de flesta människor har pengar så att de kan klara sig, och sen vill de ha lite lyx kanske, då får de jobba. Eller ja. Ja, men hur mycket har du försökt förstå? Har du läst boken? Jag tycker att det känns... Nej, jag har inte försökt. Jag tänkte jag kanske var tvungen att läsa teori då. Ja. Nej, men när jag har läst om det så har jag aldrig hört. Du kan väl bara svara på det. Jag har aldrig hört hur det går till. Alltså, hur samlas pengarna till basinkomsten ihop? Vem bidrar? Kan man liksom... Så Norge skulle kunna ha det? Ja. Ja.
Ja, jag visste inte att de hade basinkomst i oljeländerna. Ja, det är ju lätt att utgå från att det är därför det är så det måste vara om man ska införa en basinkomst. Men när man hade det i Finland då på väldigt låg nivå under ett års tid, så var det ju staten som delade ut inkomsten. Men då måste det väl vara samma situation som det är nu? Alltså, för att då måste ju staten få en massa pengar. Och då måste staten se till att det går bra för företag så att de har råd att anställa människor. Och så måste bolagsskatterna inte vara högre än omvärldens, för då anställer inte svenska företag och då kan de flytta utomlands. Alltså, då måste det bli samma problematik om det är staten som ska dela ut basinkomster som vi är i. Förstår du vad jag menar? Om du tänker dig att staten, att samhället då ska förbli stabilt, alltså att vi inför basinkomst och sen tänker vi att vi har det systemet. Nej, i all men hur evighet. Inför vi det? Men det, vi har ju infört det. Vi har ju haft det redan på experiment. För att staten sa att i år så har vi så jättemycket pengar, eller vi prioriterar basinkomst på en låg nivå. Mm. Ja, jag är inte övertygad om att det ändå skulle gå att göra stort. Jag tänker faktiskt låta folkdomstolen bestämma om vi pratar mer om basinkomst. Och vilket vi absolut kan göra. Vill man så kan vi ju tänka på pension som en åldersbestämd basinkomst. Alltså, och så där kan man ju också göra. Men jag tänker faktiskt att det finns folk här. Du gav oss en Gulf experience av basinkomsten. Finns det någon annan som har lust att ställa en fråga? Ja. Du, så här. Säg det högt och sen så upprepar jag. Hoppas det går. Men jag skulle vilja höra mer om varför, alltså från er i panelen. Så här, varför tycker ni att utopier behövs? Nu har jag inte gått in mer på vad en utopi skulle kunna vara. Jag vill veta lite mer om vad ni tycker om. Behöver vi utopier? Och vad tjänar de liksom gentemot? Vad skulle man göra om man inte hade utopier? Om man inte hade utopi så tänker jag att man är som en... Man bara driftar omkring liksom. Det kommer en vind dit och då åker jag dit. Det kommer en vind dit och man har ingen kompass. Man vet inte vart man ska. Man kan inte värdera det som kommer i ens väg. Är det här bra eller dåligt? Man ser inte, som du var inne på, förlängningen. Alltså utopi är en kompassriktning som består av principer som jag ska kunna tillämpa och det ska leda ditåt. Det tänker jag, precis som i ens eget liv så här, man tänker, om jag gör det här, vilken slags människa blir jag då? Alltså tänker man inte, det är lite stora tankar, men någonstans tänker man ju det lite ibland, och lite utan att veta, det tror jag man ofta tänker, jag vill göra det här för jag vill vara en sån som gör, inte för att det ska vara ett identitetsbygge, jag ska visa upp det på sociala medier, utan för att jag vill vara en sån som imorgon har lärt mig det här eller har varit med om det här, eller så, förstår du vad jag menar? Så att då tänker jag att det är samma, alltså att man har, ja, man måste ha någonting som man navigerar efter. Jag har inte riktigt blivit klar. Ja, oh, förlåt. Jag skulle också vilja ha en definition från er, vad ni tänker en utopi är. För när jag pratar med min morfar, som är socialdemokrat, och vi har väldigt långa diskussioner som är häftiga. Då brukar jag, när jag säger utopi, då säger hon att utopi är värdelöst. Det är någonting som inte kommer att uppnås någonsin. Så varför ska man titta på det? Men då undrar jag lite, vad är utopi för er? Ni andra, vad ska vi med utopierna till? Alltså, jag tror ju dels handlar det om en analys vart kapitalismen rör sig, så att säga, och då tänka liksom, vad i det här kan vi ta i en annan riktning om vi inte nu vill att vi ska ta oss mot det här dystopiska hållet som jag tycker den rör sig liksom. Och då handlar det ju dels om att se vart vi kan, ja, precis som Nina sa, en kompassriktning, det är en horisont, men det är också framförallt för mig är det liksom ett sätt att belysa handlingarna i nuet, att saker som vi kanske inte riktigt tänker på som radikala och kommunistiska, och se att om vi skalar upp de här, så kommer det gå mot en brytning i kapitalismen. Och framförallt är det någonting som kan skapa en gemensamhet. Att det kan vara mobiliserande, att vi behöver den här berättelsen. Vi behöver det här, presentera det här projektet, att vi vill ta oss någonstans.
Och att en politik utan en sån horisont, oavsett om den är radikalt kommunistisk eller om det är en reformism utan någonstans som vill sträva någonstans, vart ska reformerna då tas? Kvar blir bara liksom, som jag trodde du skulle prata om, riskhantering, att det blir bevara status quo, som är liksom Socialdemokraterna idag. Att vill ni rösta på stabilitetens parti ska ni rösta på Socialdemokraterna, för de är de som kan garantera social fred, de kan garantera liksom viss form av stabilitet, hålla tillbaks klyftor och se till att ingenting riktigt förändras, så att säga. Och det är där den goda politiken har blivit idag. Stabilitetsbevarandet bara. Och i själva verket så har vi också sett hur med det ansiktet så har också socialdemokratin varit väldigt bra på att förändra. Alltså för stabilitetens skull. Alltså det har ju ändå varit under socialdemokratiska regeringar som väldigt många förändringar som man inte ens har velat ha har kommit. Som jag ser det återigen så är det väldigt få trots allt som säger att det här är ett gott samhälle. Vi lever i ett bra samhälle. Alltså det är otroligt få som säger det så. Utan skiljelinjen går mellan så kallad realism och det man kanske kallar det, de kallar det kanske flum. Eller så kallar de det för utopism. Utopins funktion är, som jag ser det, inte så mycket just det här med narrativ. Vi är väldigt trött på att vi måste ha en berättelse hit och dit. Utan framförallt om vi talar om det som Eric Olin Wright kallar det för riktiga utopier. Alltså konkreta idéer om vad vi kan genomföra. Om vi kan få dem någorlunda etablerade så vinner vi direkt så mycket vad det gäller detta med möjlighetssinne. Och där måste man också komma ihåg att reformer har en stor roll att fylla där. Jag har till exempel talat mig varm för 6 timmars arbetsdag som ju absolut inte är en utopi. Och som också är, skulle jag säga, något otroligt blygsamt och kanske till och med konservativt. I relation till hur mycket produktiviteten har utvecklats. Men bara utifrån det här lilla experimentet vi hade för, nu är det snart 10 år sedan, i Hisingen på ett äldreboende med 6 timmars arbetsdag, så fick vi det blev en världsnyhet. Det rapporterades om det här experimentet i New York Times, i Le Monde, i alla stora tidningar i hela världen, och det blåstes upp till och med så pass att många rubriker sa att nu har de infört 6 timmars arbetsdag i Sverige. När är det dags här? Det blev en berättelse. Ja, precis. Ja. Så kan man väl i och för sig säga. Men den reformen som du pratar om nu, 6 timmars arbetsdag, även om det inte bara varit på ett äldreboende, så hade det ju varit jättebra. Ja. Men det är ju också det som vi lite alla har ordnat, det är ju en helt vanlig socialdemokratisk, eller var 1983 en helt vanlig socialdemokratisk reform. Så det är inget fel på dem. Alltså nej. Innan lät det som du tyckte att man skulle vara större, man ska inte nöja sig eller sådär. Jo, men så är det absolut. Det jag menar är bara att för att en utopi ska ha ett värde, som jag ser det, så måste det finnas ett visst mått av konkretion. Alltså att man i alla fall på en liten skala kan peka på att, men kolla här. Det har redan hänt. Vad skiljer en utopi från från den sortens reformer, tänker jag, är att man ser det i förlängningen, som du också är inne på då. Alltså att man ser det i förlängningen. Okej, det är 6 timmars arbetsdag på den här lilla platsen. Mm. Ja, då är det och det. Och då är utopin en kompass som säger att ja, men då går vi ditåt med den här reformen, därför gör vi den istället för den, då vi går någon annanstans. Ja, som jag ser det så kan man till exempel driva 6 timmars arbetsdag med en liten agenda om att, som Simon Weil en gång uttryckte det, att ingen skulle acceptera att vara slav 2 timmar per dag. Alltså att det system som vi har idag, just vad det gäller organisering av lönearbete, bygger på vana. Att vi under så stor del av dagen vänjer oss vid att vara slavar. Att införa en 5 timmars arbetsvecka är kanske inget som vi kan göra här och nu av olika praktiska skäl.
Och då kan det här med 6 timmars arbetsdag vara ett första steg. Men det hindrar en liksom inte från att ha den här mer den utopin som är lite mer i fjärran, och där det kanske inte ens där det såklart inte är så att en anställer en annan, utan där arbetet snarare är någonting som delas på i mer kommunistisk anda.